Idag ska du få några livsviktiga skrivregler för författare. Följer du inte det här, då skriver du fel och din text kommer se klantig ut. Så häng med nu! Om du ska till att skicka in din första roman så är det viktigt att du får till de här skrivreglerna. Jag kommer att presentera dem på löpande band. Det här är inte någonting som det är för eller emot. Det här är, så här är det bara. Det är bara att följa. Vi börjar med ellipser. Ni vet de här tre punkterna som betecknar en paus eller att någon avbryter någon annan. De ska föregås och följas av mellanslag. Om det inte är någon som avbryter någon annan, då finns det speciella regler men de tänker jag inte att ta nu. Över, använd inte ellipserna, det är det största felet. att Många använder dem tusen gånger i en roman eller flera gånger per sida. Det blir bara tröttsamt. Det blir svårläst text. Använd dem när du behöver dem. Siffror och tal ska skrivas i regel med bokstäver. Det blir också väldigt svårläst om du skriver allting med siffror och det är felaktigt. Naturligtvis finns det några få undantag som numret på en spårvagn eller buss eller numret på en gatuadress. Och klockslag kan du göra som du vill. Men det viktiga är att du är konsekvent. Semikolon, ni vet det här kolonet som har ett litet kommatecken under sig. Använd det med måtta. Överanvänds alldeles för mycket. Kommas placering i dialog brukar många göra fel på, särskilt när man jobbar med citationstecken. Kommatecknet ska komma efter det andra citationstecknet. Presensparticip används inte ofta i svenska. Gående, jagande, springande. Men i engelska använder man det ju ofta med walking. Hunting. När du använder det ska det inte vara ett s på slutet. Det heter inte jagandes eller springandes. Skilj på som om och som att. Som om använder du när det är en liknelse. Det är som om jag inte har sovit på hundra år. Det är som om jag skulle bo på en annan planet. Då ska det inte vara som att. Och snälla, ska du använda det och dem? Ta reda på hur du ska använda dem. Annars är det lika bra att du kör dem rakt över. En bra regel kan vara att tänka på att när du skriver det som, då ska det alltid vara det, inte dem. ju också på var och vart. Var, det är beständighet. Vart, det är riktning. Vart ska du gå? Var är du? Det finns också regler för när det ska vara versaler och gemener i förkortningar. Här finns det en rad underregler så jag tänker inte gå in på den, men det kan vara bra att lära sig när det ska vara versaler och gemener i förkortningar. Oftast är det så att när en förkortning uttalas som en förkortning så är det versaler, alltså stora bokstäver. AIK. Jag säger inte AIK. Jag säger AIK. Då ska det vara versaler, stora bokstäver. Nu ska du få göra en övning för att själv testa det här. Jag har skrivit en text som är lite felaktig. Ditt jobb är att vända den rätt igen. Vi har vi pratat om skrivregler för författare, faktiska skrivregler där det finns ett rätt och ett fel. Se till att följa de här nu och lycka till med romanen!